Snabbast i semifinalen är den här killen, Nikolaj Skvortsov. Drymonakos, Grekland. Finns på bana 5. VM-finalist förra året från Aten. Näst snabbast i försöken. En fransman på bana 6, Le Bon. Advena, Ukraina, bana 7. Och så då Simon Sjödin. Också ett internationellt genombrott. Även om den här tiden inte är en världstid. Nej, det bör ju sägas. Nej, numera. Men en final på EM är trots allt en final på EM. Och det är jättestort för Simon att vara med. Om du jämför Per Arvidssons gamla fjärilsimstil med Simons, vad finns det för skillnader och likheter? Ja, skillnaderna är väl 10 kilo muskler, framförallt. Per Arvidsson var ju en enorm atlet. Och väl en av de simmare som har tränat bland det hårdaste som någon svensk har gjort. Sen om metoderna är kanske effektiva på sitt sätt idag, men Per var otrolig på att träna. Klart för final. 200 meter fjärilsim med Simon Sjödin längst ner i bild. Han går oftast sist ner i startställning. Det såg ni där också. Världsrekordet, Michael Phelps. Europarekordet, Frank Esposito. Frankrike. Intressant att se vad Korsunjovski har för taktik på bana 3. Det är Skvortsov som drar upp tempot. Vi ska titta på Sjödins mellantider naturligtvis. När han slog rekordet så öppnade han väldigt snabbt. Nu hade han 26,56. Det är lite långsammare än igår det. En halv sekund långsammare. Skvortsov. Bana 4 i ledningen. Före bana 5, Drymonakos, och bana 3, Korsunjovski. Sjödin är 7:a. Igår 56,13 på Sjödin. Nu går det snabbare, 56,02. 29,46 på den 15. Jag jämför alltså med Sjödins rekordlopp. Korsunjovski har problem. Han hänger inte med i Skvortsovs tempo. Skvortsov fortfarande i en klar ledning. Sjödin upp mot sista vändningen. Hade igår en 26,1. En 23,8 på Skvortsov. Det här kan bli Europarekord. 26,97. Här är Simon. Det tyder att Simon Sjödin mycket väl kan komma ner mot sitt eget svenska rekord. Men jag tycker han tappar lite nu. Blir det Europarekord? Korsunjovski närmar sig. Nu är de nästan jämsides. 10 meter kvar. Skvortsov tappar ledningen. Men det är Drymonakos som är väl först. Om inte Korsunjovski sätter målgången. Och det gör han inte. Och Simon Sjödin blir sist. Och är i mål på 1:58,90. Tre lopp. Och vi fick ett nytt Europarekord. Ja. Vilken slutfight. Det är till och med två man som gick, ettan och tvåan gick under. Och ettan är greken, Drymonakos. Och tvåan är polacken, Korsunjovski. Men Skvortsov är bara trea. Jag tror inte att Korsunjovski är riktigt fulltoppad. Nej, det tror inte jag heller. Han är ju klart, har fått klartecken för länge sedan till de olympiska spelen. Ett nytt Europarekord igen. Tre ikväll. Och då räknar jag in världsrekordet